Come on, please. Part 4, come on, please. Part 6 heter det. Eller var det som sa 4? How about that? I part 6. Det är 6. 6. Vad var det, Simon? På gymmet. Ja, just det. Alltid med stark på sex. Brukar du sitta och räkna högt också när du gymmar? Mm, det var... SEX! 1, 2, 3, 4, 5, 6! Sluta sig rätt! Fett länge sedan jag var på ett gym alltså, shit. Shit, inget bra. Det ska ju bli fritt. Den att jag var på gym var ju liksom på world class. Det var ju fan coolt om du satsade på att bli fetbiff. Varför? Fett nice. Ska inte du satsa på att bli fetbiff? Om jag är erotisk. Fett nice. Fett nice, det hade varit. Varför då? Nej, men det är fan kul att se på att man kan köpa sönder gym. Man, det är typ såhär ett år. Man kan få märka fett stor skillnad. Mm. Typ en ny person liksom. Va? Typ. Oj. Får väl börja sätta alltså. Jag har ju alla förutsättningar. Jag har ju något jävla pulver. Oj, där är han. Vad heter han? Vad heter bossen? Urbost. Nej, jag hette någonting som var Attenborough eller sånt. Ja, just det. Attenborough. Det är ju Attenborough. Adenauer eller vad sånt där. Annendauer. Adenauer. Oj, oj. Jävla coolt ställe. Sitta, han klättrar där. Det här är det. Jag vet inte om säkert linor eller något. Ja. You needn't be doing me any favors. Va? The mountain I can't climb hasn't been built. Oj. Ja, det kan inte klättra. Hjälp! Ja, det gör jag rädda dig. Ja. Well, we won't be going back that way, I'm thinking. Just det, vi var som valde vägen. Nej, det var inte. Fan då. Men det var det. Jag sa till Tom att vi kan köra lite live när vi träffas med vår reunion. Vad sa han då? Vad sa du att du skulle köra? Vi skulle köra live. Live? Ja, men så här, man klär ut sig till jävla... Till Bonka? Ja, typ. Jag ska inte gå nu. Det är säkert inte, men sen har live. Men han, det tror jag bara att han reagerar positivt på. Jag är typ taggad på det. I årsyn! Om minns han så skulle han vara taggad på. Så om man minns han så skulle han... Och jävlar, man börjar blodig när man rullar sig här. Fast det är inte blod, det är rust. Här, dusch. Oj. Ja, men jag har ändå träffat den. Vad ska du med alla coola grejer till? Det är det sista banan. Det var inget coolt. Det var 5 guld. Eller 5 siffror. Jag fick bara 4. Jag måste stänga av min skärm igen. Jag kommer utanför min mus. Ja, men vafan. It's not blood. It's Simon, rust. Simon, kan du tappa ner? Varför det? Och sen så öppnar din taskman. Performance. Och sen så kolla hur mycket prestanda din water har. Hallå, det är som monster. Det är någon människa där inne. Okej, vänta. Var är det någonstans? Vadå vänta? Hur mycket superanvändning? 65%.
Jag ska kolla då. Jag har 8 kärnor som sagt. Och just nu använder jag 92% av min processor. Och alla... Alla kärnor har aktivitet. Vadå, bara för att jag använder mer betyder inte att datorn är dålig. Jag använder 100%. Jag streamar ju och dessutom så har jag ju bättre grafik och upplösning än vad det är. Jo, det är sant. Men jag har ju bara, jag har typ samma upplösning som Sipan. Jag har samma stäck grafiken. Vadå, ni, du har väl samma som mig? 1000p? 1080? Nej, inte mer. Varför inte? För det är laggen. Jaha, vad du säger. Är det fel på mig? Jag står där. Fan, kolla på den här jäveln, den har finns ju kamerat utanför. Hej, påse! Ja. Vi fick den. Var är det någonstans? Vart är de vaknande? Jävlar, jag sköt upp 3 pilar samtidigt. Vad fan, det står en grej här! What the fuck? Det är bara att checka! Kolla hur snabbt jag kan skjuta pilar. What? Vad fan är det där jävlar? Jag har inte sett någon fiende. Varför kan du öppna här redan? Det står en kista. Men jag står ingen, eller var är ni? Men vet, är det, va? Hur fan kommer man in här? Håller lever to open the gate. Varför var det gate? Ah, men här, vi är kom! Jag öppnar någonting. Tillbaks, men vad fan då? Jag öppnar posten, det kommer ägra posten. Vad ska du se? Ved, jag öppnar någon post. Från hemliga kistan, från hemliga kistan. Jag öppnar till någon post nu. Men hemliga kistan, kom tillbaks! Men nu kommer en massa ugor för att döda mig. Men vad är du någonstans? Ingen aning. Du är typ över oss. Det är öppet här nu, Simon. Det sista. Är det? Mm. Shit. Jävlar, det var fan feta grejer. Alltså, det var inte mitt element. Åh, oh, jävlar, dog du väl? Nej. Det är den här jävla killen ju nere vid mig. Oh, jävlar! Vilken stav jag hittade. Nu har jag typ lag igen. Men fighta! Dö! Yes! I killed him. Huhuh! Final blow. Det känns som att du typ missar ett mycket mot det här. Det känns som jag åkte fast nu. Jävla massa döda. Men kom, jag hittar något här och... Här och droppa grejer, det är fan omöjligt. Droppa, aj. Men du, vad är det här för något? Här är ju massa prylar som ingen har hämtat. Var det bossen då? Jag dödade han tror jag. Det verkar vara en mäktig boss, jag blir inte ens märkt att döda honom. Det var inte en boss. Det var bara en sån liten ovanligt stark minion. Simon, kom då. Kom var? Upp. Ja, du går jättefin väg. Här är en lever, var det den du drog i? En lever. Här är en lever! Ta tag i min lever. Japp. Fick du ett bra vapen, Simon? Ja, jag fick en stam med typ 300 av det. Min så har nu ute på 200. Nej, jag kan inte enchanta den än. Jag måste fixa. Gems. Kan ni komma till Gather Party eller? Ecstasy Party. Ecstasy Party.
kommer egentligen hit för att drink min orati. Vad är det sista igen? Spelar väl ingen roll? Spelar väl ingen roll? Det fortsätter ju tön. Man har ju kvar sin gruppe liksom. Ja. Ska ju bli level 40. 40 max level vid den. Där har Jack också köpt. På Humble Bundle eller? Ja. Nej, jag köpte det för dit. Nej. Det var det kul dock. Ecstasy Party. Jävlar vad stort man har på. Party. Kommer jenter hit, får de drink, minorati. Ska vi se hur staven ser ut? Kolla ner oss, ja. Kolla ner. Oh, det är typ Sauron. Fast, ja, han hade kanske inte stav. Jag menar Sauron-man. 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 Sour man. Vedan, har du sett det här, Vedan? Kolla på mig. Kan du skjuta pilar så här snabbt? Nej. Det var snabbt, va? Fan nu. Det måste vara så speciella attack. Nej, jag kan göra det till den. Kan du göra så? Nu har jag inga pilar kvar. Ha. Jag skjuter ju fyra på en sekund. Har du målsökande pilar? Nej, de är ju målsökande. Ja, men det är möjligt, ja. De målsökande. Jag skadar mer med crossbow när jag skadar melee. Nu har jag dock i hand. Lusa! Lutta! Jag kollar på streaming, Kalle. Nej, jag tyckte inte. Varför inte? Jag håller på med annat. Tyngre saker. Du har ju två skärmar. Ja, jag skulle kunna höra det. Men då kommer jag bara titta på er och trodde stream istället för att ropa. Vad är det? Alltså, jag tyckte... Nej, Dragon Tower då? Det är draken, Attenborough. Det är två olika. Egen Dara. Attenborough. Nu är det någon Arkon. Nu ska vi passa. Här kommer den jävla. Oj då. Vart han lite sur på dig? Jag var sur på han. Vad fan? Nu har jag sparkat igen. Final blow! Vena står och slår lite löften. Varför inte? Nu kör vi så här. Va? Trollkar. Trollkar. Vart är trollet? Där är trollet. Shit, redan kickar trollet. Jävlar, där skadar man. Helvete! Wop! Han slår sin kompis. Wop! No. So good at this game. Vafan, vad fan? Kan du göra sån krit-grej på han redan? Jag gjorde ju det. Oj, Veden! Oj, jävlar, nu får du se det. Oj, det är ju som Legolas. Jag bara flög upp ett par byxor. Men du fick inte final blow. Power is too low! Legolas, han tar ju typ och trycker ner pilar typ i ögonen på honom, eller något sånt där. Ditt samma. Vad är det fan? Ja, jag kommer inte ihåg bara. There is a lever here. Det är en lever här. Ni måste brukar köpa lever. Gåslever. Nej, jag tror det är typ såhär nötlever.
Den ser ett jävligt gott ut. Men... sen så gör hon någonting. Alltså hon är, vet inte det, men vår hund äter det. Men det skulle säkert vara rätt värt att köpa som student. Det blir ju jättebilligt. Men ser hon inte ut. Jag kan inte äta det. Lite konsistens. För då kan man inte bara tillaga det på ett bra sätt. Jo, det går att tillaga det bra, men det, jag tycker fortfarande inte om det. Men om man är jättebra, så tycker jag. Nej, för fan. Det finns några jävla grejer i leven. Can't stand it. Mm, men det kostar ju väldigt lite eftersom det är små, just många som tycker det är lite småäckligt. Men du lever pastej? Nej, lever. Pastej är ok, för det smakar inte på samma sätt. Men alltså, man kan ju köpa lever. Färsk, liksom. I sån inplastad förpackning. För typ 30 kronor kilo. Inte billigare. Ofta 1300 guld i kistan. Det är ju värt om man är student och inte har så mycket pengar. Då drar jag i spaken. Det är det sannoliken. Jag borde kanske börja tycka om det så jag kan spara pengar. Vad är det som låter? Benny, jag har ju bara hand... Oj, troll. Jag fick ett par jättebra handskar till dig, vännen. Vill du ha dem? Du får en där. Vi kan gå. Bakom dig. Fan! Oj, det där var en grej. Det är så jävla lätt att vara jag kullerbytte när de står. Ja. Vi missar dem varenda slag. Det är easy. Vad jävlar! Aj, okej. Jag klubbade. Huvud! Det är någon orch där uppe vid den, kan du ta den? Bakom oss. Det är lite som Archer, det är någon sorts mag. Headshot. Jävlar, jag fick... Vaden, jag fick ett par handskar. Vad hörde du dem? Vad fan, så jag kan bara vela med dem, de är sjukt bra för mig. Ja, det var så här, only rangers tror jag. Iron Fortress Gloves, de var ju stört bra för mig. Så bara, nej. Han fick ju på handskar med mig också. Veden så jävla självisk. Han fick säga samma item också. Osäker. Han fick inget till oss. Vill du ha en stav, Simon? Vad är det för stav? Angmar War stav. Är det den som har 261 damage? Max, ja. 7 health regen, 35 wounds. Yes. Oh, nej, den har jag redan. Men tack. Iron for... Behövde du de där handskarna i världen? Fan, jag giftade dem till dig, men du fick dem inte, eller? Eller droppade du dem på marken, så? Vilka? Handskarna till världen. Jag kan ge dem till dem. Ja, jag gjorde det, men sen låg de på marken. Veden! Prata! Åh, oh, jag får inte huvudet av min lilla öron här snarare. Oh, mitt hälsa. Kan någon komma i kontakt med Daniel Wedenborg? Jag ska ringa honom. Jag är på väg att hans skuldsnål. Är han ens i Skype? Jag lägger på honom och ringer upp honom. Jaha, fett kul. Nu kommer vi få börja om allt också. Vad jobbigt. Det är så varmt. Okay. Jag ringer han fast han svarar inte, men han springer fortfarande runt som vanligt. Ja, är det botten som spelar? Nej, det står ju Metzke. Men det gjorde du väl annars också?
Nu är det magiker, någon får peppra. Jävlar! Ja, hur fan går det här? Dot på 1000 där. Vafan, de är skuss. Noll, vad händer där också? Vadå? Där eller? Va? Krittar eller? Vem? Du, båda bara drog. Jag sköt på dem innan nu med pilbågen, det kan vara det. Hallå? Welcome back. Ja men tack. Var är det? Kom då Simon. Hej. När ska vi koka saker? Koka saker? I helgen. Lördag. Lördag, okej, bra. Jag ska klättra på fredag. Det är kan. Klättra? Det är kodord för svamp. Det är kodord för att äta svamp, eller? Koka saker. Jag vet inte vad det är. Och sen vet jag. Ska vi ta och knugga sälfläsk? Sälfläsk? Varför ska du, klättra för Simon? Skoj. Men vem ska du klättra? Några från maskin. På klätterverket. Vad sa du? Klätterdieselverkstan, nej jag vet. Nej, jag trodde också det, men tydligen skulle vi någonstans på telefonplan. Teflonplan. Teflonplan. Vi skulle gjort det där diesel är nära dig. Ja. Det är ombär det, men tydligen så var det bättre. Nasko! Han är vår kompis fortfarande va? Nej, han, det är han. Han, det här var kompis. Kommer inte den stora draken? Jag tror han är mycket starkare än de där. Var inte han skadad? Han är... Oj. Va? Nu dog han. Nej. Varför är han så mycket strångare än de här? Åh oh, nej, så att han landat den här. Splash. Oh. Fågel! Var du bra? Han dör igen. Mm. Belleron! That finishes Hackenthans beast. You will not escape us that way again. Vad ska vi ta? Jag vet inte. Idiot! Still too weak for this. I could not remain in safety while you three risk your lives yet again. I wish to be a part of the final stroke against Agatar. The blood of my kin and the bonds of friendship demand as much. Are you crazy? Truthfully, I would have done the same had our fates been reversed. And I fear we may have need of you before this day is done. But you are still so weak. Hold back. Our need is very great. There is nothing to be gained from spending your life. Death would be acceptable if it meant an end to Agendar. But it shall be as you say. Now let us go on. The enemy will be upon us if we delay any further. Vad fågel alltså. Det var inte ens. Det går ju inte! Ja. Kom då. Mm. Så. Jag hör någon som slänger massa grejer på marken. Ja, vad fan. Någon som vill ha en etta i Vasastan över helgen, skrik till. What? Vem säger det? Var? Över helgen? Vet värt. Är det hans lägenhet då? Antagligen. Han ska lite utomlands. Vad skulle han någonstans? Jag vet inte, han är Ungern eller vad? Han skulle nightgubba? Ja just det också. Nej, vad skulle han göra? Är det någon som vet? Nej, ingen aning. Är det bara någon semester eller är det någon sån här skolgrej? Jag vet inte. Ja, ja. Då kan du ju hänga i hans lägenhet. Ja, jag flyttar dit alla mina grejer i alla fall. Börja bära in alla grejer. Ja. Men du sa ju inte att jag kunde ha den.
The same three behind the elves at Fornost. You? You are the ones who have followed in my wake, upsetting my plans. Yes, and we have thwarted you at every turn. Thwarted. All you have done is raise my ire. My ire? Because of your insolence, my conquest of the North shall be all the more cruel. Such threats only strengthen our resolve, monster. Come down and face us, monster. Jag hör att han kommer att skjuta. Alltså borde han inte, var det hans sista bossen. Det är svårt att balansera i det här spelet, alltså. När vi är så jävla sjukt OP ibland. Antingen så är det typ omöjligt eller så blir det fett. Wow. Agendawa! Jag kan inte göra det. Aj! Han slog mig. Han är ju så fin. Vila mycket liv har jag inte. Han är ju hur lätt som helst. Wolfrun? Vad fan ska det? Vem är det? Han har ju, jag har ju typ där 20 potions att dricka. Jag kommer ju vara huvudet. Oj, han försvann. Han fick en sån här på oss. Skadar ni någonting bara? Det är inte så mycket. Nu skadar. Han har ju någon armor. Noobs. Aj. Det där jag. Bam! Cold strike! Oj, veden! Detta yxan i huvudet. Det lär inte vara så lätt med en yxa längre. Trycka ner den med skaftet. Prata för dig själv. En sak man har ett vettigt på. Och man vill bara rulla undan. Undan? Rulla undan. Vart är det då? Tugga vägen. Varför? Aj, nu kommer han tillbaka. Här igen. Aj, han kastar bollar. Tog han vägen? Nu är han sån magiker. Han bytte klant. Vad fan han är jobbig då? Här är han. Där. Åh, oh, jag dog! Jag dog! Är det nu det är upp till dig alltså? Come on, dwarf. There are still foes to defeat. Nej, det är han är snart död. Jävlar, vad klädd. Hjälp! Jag resar. Det är den högre. Nu dör han. Easy! Fan, lite extra fick han. Vad är after him? Han dog inte. Okej, det tänkte jag. Nu ska han över bron, dör han nu. Varför han tog den vägen då? Över bron. Stack över bron, men vi måste... Hans liv gick i noll. I noll. Men det kanske bara var hans första liv. Det finns ju loot här. Det är inte loot. Äsch, det är ju bara små potions. Äsch, det är coolt länge. Just det. Var det coolt? Nej, jag har inte mycket silver. Lite här nere då. Ingenting. Det är så här man ska ha under bossen när det blir svårt. Vi går inte att leta efter. Potions. Come on, Ocean! Ocean? Proceed, nu är det cinematic igen. Vad är det nu? Springer? Ska vi sprängas? Nej. Där igen.
Attenborough. Det är inte ens det jag ser. Ja. Ja. Nej! Han kan flyga. Vad fan vet du? Står inte och kolla. Skjut pilbåge då. Du då? Skjut din jävla blixtar. Oh my god. Nu kommer örnen snart. Vår stora drake då? Ska inte han hjälpa till? Han är död. Varför gör ni inte bara en sån där på så är vi döda? De, draken blir ju spetsad, så är det inte det. Nej, men den andra draken som vi pratade i grottan med. Jaha, men det är ju... Vi rensar ju det här stället åt honom. Men jag tänker, han kan ju såhär, vara lite tacksam. Han kommer ju först sen när vi har dödat Agendaur. Han var ju rädd för Agendaur dessutom. Vad ska vi göra då? Ta tillsammans. Jävlar, nu skadar man här. Mm. Jävlar! Where did he go? Skjut pilar på han. Men jag dör ju. Hjälp mig. Vad gör du? Jag dör igen typ. Men du får jag kullerbytta när han kommer. Man kanske ska göra som i Link-spelen. Att man ska liksom slå dem tillbaka bollen på honom. Zelda-spelen menar jag. Jag prövar. Okej, den sköts inte till mig. What the fuck? Ifall den skjuter på er, försök slå i luften precis när bollen är på er. Men nu är Bellerum is gravely wounded, but he will aid you if you choose. Nej, det behöver vi inte. Jo. Nej, det är bättre att han får vila. Va? Nu gjorde du så han dog. Inte jag. Det var någon av er som tryckte. Jag råkar trycka. Fett ovärt. Nej! Bellerun! Vi skulle kunna klara det utan Bellerun. Och nu gör det så att Bellerun dör. Bra jobbat, Simon. Professionellt arbete. Simon! Fan! He gave us time to recover. Strike now! Strike the Bellerun! For Bellerun! Jävla. Det var jävla ovärt, Simon. Nu får vi köra om. Om vi dör. Fan coolt det. Fan coolt alltså. Master! I need your strength! Den här är påkostad. No! Åh, oh, får man hans hjälp? Vet jag inte. Ditt var påkostat. Det var väl ljust, okej? Okay. Ja, det var han. Hör du, eller har du ljus med sig? Ja. Fett coolt. Han hade vi inte kunnat döda. Jo. Kan man döda oss? Det är han vi ska då? Kan det se? Nej, vi hjälpte ju han. Nu är han glad. Men han kanske blir sur nu bara, fan. Vad fan, varför dödar ni inte han snabbare? Hans palats nu. Kärnbön. Ja, det är nice. It would seem I made the right choice. Sauron is no more. Det var väl inte Sauron. Nej. How could you know that? It is true. I can feel it. Like a great weight has been lifted from my heart. Var det Sauron? I feel it. Men det var ju parallellt då, liksom. He's done it. Frodo has really done it. The ring has been destroyed. Be that as it may, you must still honor your oath to me. Khondoom is mine. Khondoom. We are true to our word, dragon. You are welcome to it. Just see you mind your manners, old worm. And we'll have no quarrel. Vad fan, vi ska ju döda han, Kalle. Vad ljuger du för?
Du skulle inte ha dödat fågeln, då hade du säkert kunnat få slåss mot den. It's a long way home from here. Vi hade kunnat ha haft fågeln, då hade vi ju... Let us make for Imladris. You will find no better place to rest and recover. What say you, Farad? Should we go to Rivendell? A little rest sounds good. Vi har ju precis i Rivendell. Nu ser vi slutar. Japp. Shit. Nej. Fan bror, det är mäktigt slut. Va? Det var ett bättre slut ifall vi hade fått... Bågen! Heroic nu. Va? Heroic är det nu. Finns det heroic? Ja men den ökade i svårighetsgrad när man vann. Eller med svårighetsgrad. Vart väljer man svårighetsgrad? Jag vet inte, det är manuellt eller automatiskt tror jag. Jag hoppas hur roligt var det. Vi måste gå in och kolla nu. Ja, vi har spelat. Gå in och kolla nu om det är coolt. Kolla. Om det hänt. Fantastiskt. Vad har hänt? Ja, men Sauron är där. Men det börjar om nu. Om vi kör om nu så börjar vi från första kapitlet. Ja. Ja, fast man kör då på Heroic såklart. Tråkigt. För nu är vi bra. Fan vad nice, det var ju part 6. Win.